här är tråkigt. Kan vi göra något annat? Ja, vi skulle kunna göra någonting som är mer lärorikt. Vi kan ju spela Fantastiska kroppen. Får jag vara med? Nej. Kött eller fisk? Kött, fy fan. Vad sägs om att ta sig en närmare titt på den fantastiska kroppen? Alltså jag, det ser ännu äckligare nu när man har vant sig vid snygg 3D-animering. Jag tyckte att det var så äckligt. Nej, jag tyckte att det var fantastiskt när jag var liten. Alltså rörelserna och sånt. Åh, fattar ni? Fantastiskt. Jag heter Benjamin. Kom med mig och upptäck den fantastiska kroppen. Hej och välkomna till Game Time. Ja, hej. Och idag ska vi spela den fantastiska kroppen. Det här är ett spel jag spelade skitmycket som liten. Jag har också några starka kopplingar. Jag spelade dels lite hemma, men mest i skolan. Där detta spel fanns installerat på deras Windows 98. Ja, nu får vi se hur mycket vi minns. Så vi köttar igång spelet helt enkelt. Då köttar vi igång. Skriv in ditt namn och klicka på OK. Skriv in namn och telefonnummer. Och BH-storlek. Han ser ju lite som greven, jag vet inte. Vi kör greven 2.0. 2.0. Det är bara för att han har organ. Ja, han har uppdaterats. Bra. Kom så kör vi. Okej, vad ska vi välja för någonting då? Sprid ut mina kroppsdelar och försök att sätta ihop mig igen. Vi kör det, sätta ihop mig. Sprid ut mina kroppsdelarna. Det låter som typ klocka eller någonting. Jag gillar det. Nej, dask i det. Ja. Ja. Dask. Jag gillar också hur organen är så färgglada. Ja. Riktigt samlad. Oj, där, oj. Där det är där är cool. Kom. Vill du göra en bild av mina kroppsdelar? Alltså, nej. Det är för jävla så. Nej, ögat trillar ut. Det ska vara så. Alltså, Johnny är bra på att försöka. Ja. Ho, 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 ha, ha. Jag kan inte göra de moves som man kan. Vad skrattar du åt, va? Jag tror, alltså, jag kanske inte riktigt känner dig så bra. Men jag har en aning om vad det här kommer att leda till. Den blev väldigt tjusig, den spar vi. Hmm, det var intressant. Det här är din alldeles egna hemliga bok. I den kan du samla all möjlig information om dig själv, din familj och dina vänner. Alltså man känner igen röstskådespelaren ganska mycket. Ja, så du är vår röstskådespelarexpert. Ja, jag har ju kollat upp lite i förväg. Men det här är Jan Nygren vi hör. För den normala publiken är vad han väl känd som... Dels Karlsson på taket. Han gör rösten till Karlsson. Men du, man skulle kunna leka kan gömma. Jag gömmer min skåpe, så letar du reda på mig igen. Han spelar Amos Slade, vet, den här sura grannen i Mick och Molle. Ty fysan kvinna, din tjuv träva på mina köklingar. Han är med i Snutarna. Han spelar från Knausing. Är det jag? Vettet? Nej, jag är inte från Vettet. Jag är från Flen. Jan Nygren. The more you know. Ja. Okej, okay. Hemliga boken. Det är typ innan bildagboken fanns. Det heter inte bildagboken längre, det heter Debuts. Debuts. Jag har inte lagt Häng med lite va? Ja. Det är personligt. Stockholm. Stort tugga. Jajamens, kul att göra en bild. Jajamens, göra en bild. Jag tror det kan vara lite strul med ljudet med tanke på att det här är ett gammalt spel och det är väldigt svårt att filma av gamla datorer. Jävlar vilka nice hår. Kawaii Adolf. Tack. Se om du hittar en riktig Johan-näsa där. Oj, där har vi Johan-näsan. Åh, fy fan. Johan-näsan och Agnes-munnen, det är ju skit. Ja, det är Agnes. Det är jag. Bra, samla du in alla ben och organ som du behöver för att bygga en lika stilig kropp som min. Och för varje del måste du svara på en av mina ytterst finurliga frågor. Okej, så nu är det en frågesport här.
kan dra benen till rätt plats. Det var inte ens en fråga. Vad är ett annat namn för lungblåsorna? Ja, ravioli. Men det är typ, alltså, det måste ju vara det man har i kroppen. Ah, ser att du har lite ravioli i lungorna. Vi får nog pumpa ut det. Valben, ska vi inte vara på knä? Nej, men slita nu. Knäskål där. Jag har ingen blindtarm. Det här går ju inte. Hur länge sedan var det nu du blev av med din kära vän? Det är 5 år sedan. Jag saknar honom. I'm here without you, baby. Det är sådana som jag hittar på min bakgård när jag grävde. Skallen. Skallen. Nu kommer han. Åh, oh, äckligt! Har du inte någon prostata vi kan peta på? När en vuxen människas urinblåsa är full kan den innehålla 0,5 liter vätska. Jävlar. Det är typ vad det är i den här flaskan. Om man nu har 0,5 liter i kroppen, alltså en plats där man har plats för 0,5 liter, då behöver man inte ha med sig någon dricka. Då kan man ju bara dricka direkt ur kisseriet. Okej, min dag, det kommer jag ihåg. Det älskar jag när jag var liten. Men det var också innan Sims hade kommit som jag spelade detta. Ja, jag är redo för äventyr. Vad ska jag göra först? Ska jag läsa en bok? Nej, men... Massor av smörgåsar. De har säkert blivit sponsrade av Onsla. Ja. 8 timmar, jo men tjena. 8 timmar att spela trummor, jävlar. Vi måste lära oss på dansen. Sorry. Jag bara övar inför Magic Mike. Helt rätt. Dina pupiller blir mindre. Du har fan ögon för det här. Du lever ju verkligen för det här. Ja men visst. Kranium. Så skalle vara. Strålande. Bara en kroppsdel kvar att samla in. Måste han så här lotta igenom alla kroppsdelar nu när det bara är en kvar? Vilken kan det bli? Oj, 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 vad spännande. Jag måste kolla också. Här är din fråga. Så, men det är ändå liksom så att om man inte klarar det då som barn, ska man läsa då igenom all den här faktan som finns? Alltså, så det finns, liksom, så, det finns som ett lexikon i spelet där du kan liksom leta upp information. Det här skriker ju verkligen 90-talsmode. Och jag som har haft komplex över att mina ben varit liksom lite spinkiga. Fan, det luktar här. Var du som fes? Åh, fan vad läskigt. Det är Saurons öga. I see you. Oi. Eller så är det något helt annat som öppnas. Brun öga. Ja, så blir barn till. Tro det eller ej, wow. Du började som 2 små celler som förenats. Men vad hände däremellan? Hur möttes de liksom? Det får man inte veta att det spelet eller? Det bara står. Det får man utforska på egen hand. Oh, spelet uppmuntrar till att leka doktor. Så man kan säga att detta spelet, utöver att det faktiskt är ett spel, är det också typ en utbildning för läkare. Ja, då har vi spelat Den fantastiska kroppen. Ja, från 1997. Mm. Sjukt nostalgiskt för mig. Kanske inte lika roligt som det var när man var liten. Nej, alltså det vägs ju upp av alla nya spel och nya häftiga 3D-animationer som man sett genom åren. Som sagt, man kan väl summera spelet att den fantastiska kroppen är inte lika fantastiskt idag som det var förr. Då fick jag till det. Nej, det fick du inte. Ja, visst gick hon. Så ha det så bra och får ni chans att spela spelet så jag vet inte. Ja. Testa något annat. Hej då. Hej då.